Varmt, varmt välkomna till kanalen. Nu är det snart jul här. Hur går det med julklapparna? Får ni köpt någonting smart? Ni kanske ska köpa ett instrument om ni inte har gjort det. Eller ni kanske ska köpa en ny plugg om ni inte har gjort det. Eller gör inte det. Ni kanske ska lära er era befintliga plugins. Ja, det tycker vi. Så att idag ska vi gå igenom någonting som jag kallar för magi med filter. Du har filter på din dator om du jobbar med musik och... ja, det finns ett sätt att använda dem som är så fantastiskt bra, som totalt revolutionerat mitt sätt att jobba och andras sätt att jobba. Innan vi går in i studion så vill jag faktiskt promota en liten grej. Jajamän, det är Musiksnacket som är en podcast som jag och Kristoffer driver. Vi har hållit på nu i 92 avsnitt och det handlar om artistlivet, studiolivet, scenlivet, på och utanför och framför och bakom. Och allt detta i en väldigt glad, upplyftande och underhållande atmosfär. Så spana in den, den finns där poddar finns, men också så lägger jag en länk nere i beskrivningen. Ja, då är vi äntligen i studion igen och idag ska vi gå igenom begreppet, processen och filtret high pass filter. Det är samma sak som low cut om det är någonting som du har stött på kanske. Det här är en typ av effektprocessing som du har i din dator om du har ett musikprogram. Jag lovar, vi jobbar ju med Logic här, men vi ska göra så här, lite enkla inspelningar som jag strax ska göra. Och på dem ska vi applicera det här filtret. Och det är det enda typen av processing vi ska göra idag. Och så att ni får känna på vilken skillnad det kan bli. Bara med ett enkelt knep. Visst är det bra? Det här har totalt revolutionerat mitt liv och hoppas att det revolutionerar ditt också. Då kör vi! Som ni ser här så har jag lite olika instrument. Vi börjar med trummor. Jag bara spelar in dem lite snabbt, får vi se var vi landar. Ja, jag var lite rask där, men vi kan kvantisera upp det. På det... en bas kanske. Det kommer vara mycket bas i ljuden här idag och det är meningen. Ja, där är någonting. Vi fortsätter med ett annat lite murrigt instrument. Ett litet Rhodes kanske. Testar vi. Ja, sådär kanske. Och på detta, ett till murrigt instrument! For educational purposes only. Okej, hur ska vi spela på den här då? Kanske någonting... Okej, någon här då. Ja, ungefär så. Vi lyssnar igång lite snabbt. Ja. Som ni hör så är det väldigt murrigt, det är väldigt mycket frekvenser som krockar med varandra och det är det som är meningen. Så att vi går in i ett mixstadium här då. Vi kan väl göra så att vi mutar lite olika saker. Kanske trummorna också ska vara med. Och då gäller det så här att när vi ska tänka ut nu hur vi ska använda det här filtret, då behöver vi tänka, vad ska ha de lägsta frekvenserna? Och jag tänker nu då att vi ska försöka använda basen, alltså basgitarren, bas, inte bastrumman här, kicken, utan basgitarren om man nu säger så. Den ska vara lägst. Så att vi låter den här vara helt enkelt, alltså det här instrumentet. Vi låter den vara lite grann. Men går in på trummorna. Och så öppnar vi då en EQ här. Och nu kommer jag ta bort den här analysen som gör att det poppar upp massa frekvensåtergivning här. Utan vi ska lyssna nu. Då är det så här. Här längst till vänster har du det som kallas då för high pass filter eller low cut. Vi kan väl börja med att bara använda den förinställda varianten på det. Bara för att göra det enkelt. Så att den börjar ju på 20 Hz, vilket är sjukt mycket lägre än vad du kan höra. Och jag. Och sen ska vi dra upp den tills den faktiskt, vi faktiskt hör att den gör någonting. Och sen ska vi dra tillbaka den lite grann. Det var för mycket, va? Någonstans där kanske. Nu är det utan. Och nu är det på.
Mm, där någonstans. Går vi till nästa instrument som är roadset. Låter ju så här då. Vi tar bort analysen också. För att du ska lära dig använda dina öron. Just det. Samma sak här nu. Vi kopplar på det här själva filtret då. Och så gör vi samma sak här. Vi lyssnar först. Så att vi drar den lite för långt och sen drar vi den tillbaka. Där någonstans va? Drar vi tillbaka. Utan att tappa liksom kärnan i ljudet. Det är det vi håller på med här nu. Så att vi tar bort väldigt mycket av de frekvenserna som är helt enkelt lite onödiga. Och varför gör vi då detta? Jo, vi gör det för att om du har en mix med jättemycket låga frekvenser, alltså du har många instrument som har väldigt mycket låga frekvenser, då tar de upp mycket, mycket mer plats dynamiskt än höga frekvenser, alltså ljusa frekvenser. Och det gör att du kommer att sluta i en mix som kanske ser stark ut på alla staplar, men den låter inte så stark. Och det är ganska intressant för att sen när du jämför den mixen med andra, kanske mer professionella mixar, så kommer den kännas väldigt, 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 väldigt tunn och väldigt svag. Och det är just ofta för att du har väldigt mycket låga frekvenser som har byggts upp som du behöver ta bort så att de andra frekvenserna kan tryckas fram lite grann. Så det är det vi håller på med idag. Vi fortsätter på nästa instrument som är orgen. Hänger ni med nu eller? Det går ganska fort men ja, jag tror ni är med. Vi tar bort analysen så att vi använder öronen. Där blir det tunt, eller hur? Ni får ha bra lurar när ni gör detta. Så ja. Och nu slutligen går vi in på basen då. Och den här basgitarren, när man nu säger så, den ska vi ha mycket bas i, men vi ska ändå försöka ta bort lite grann av det som finns här. Vi gör samma sätt. Nu drog jag ner den här lite grann så att vi ändrar lite grann hur snabbt den går ner. Det går att göra också. Vi drar upp den lite. Där någonstans kanske. Ja. Okej, okay, och nu kommer då det härliga, underbara A- och B-testet där vi testar hur det låter innan och hur det låter efter. Så här lät det i början. Lyssna nu på de låga frekvenserna. Och nu kör vi på dem. Och har ni nu vettiga hörlurar eller högtalare så kommer ni höra en ganska stor skillnad. Det har städats upp väldigt mycket i de låga frekvenserna. Vilket gör att du kan faktiskt trycka upp totalvolymen ganska mycket, mycket mer. Så det här är någonting som jag tycker du ska applicera på alla typer av instrument, alla typer av ljud. Och det är inte bara så att det är själva ljudet du påverkar utan ibland är det också det som är under det. Alltså mummel eller slag och sparkar på mixstativ med fötterna när du spelar in sång eller... Ja, vissa typer av, när man blåser i en mikrofon kan det bli så här. Och sånt kan du också ta bort med hjälp av den här typen av filter helt enkelt. Tänk vad man kan göra med bara en enda filtertyp. Det kan ju vara så att du vill lära dig massa andra saker inom musikproduktion. Ja, då finns den här proddskolan just för dig. Och vi har redan tagit upp massa härliga ämnen som balans och mixning i allmänhet och röstinspelning och allt det där. Men skriv gärna i kommentaren om du vill se någonting mer. Och kom ihåg nu, prenumerera på kanalen. För då kommer kanske det avsnittet som du har skrivit. Så att gör det, så hoppas jag vi ses nästa gång. Ha det bra, hej!